Välkommen Peter Forsman som är abuseansvarig på .se. Tack för det. Vi har ju pratat en del om hur bedrägerierna går till här nu, men det finns ju mera digitala bedrägerier också, eller bedrägerier som sker mera på nätet än i telefon, eller hur? Ja. Vilken typ av bedrägerier sker på nätet? Ja, det är en sån uppsjö, men alltså, relaterat till det här så är det väldigt mycket olika sökkataloger framförallt och olika register av olika slag som tidigare gissnas. Och så ringer många telefonsäljare upp och påstår att man finns med där och har haft ett provabonnemang som nu börjar kosta pengar. De kanske ringer och påstår att jag har hört samtal på nätet som har spelats in. Kanske Anders som hade spelat in om att de säger att de säger kanske att de ringer från Google eller de påstår att de ringer från några andra kända varumärken. Men i själva verket är det en typ av bluffverksamhet. Hur ska man veta vem det är man pratar med? Ja, det är jättesvårt. Och framförallt, jag vill påpeka just att domännamnen och de här webbsidorna, alltså den digitala världen används som referens för den verkliga världens bluffverksamheter. Mm. Men nej, det är jättekonstigt. Det är alltså googla, söka på namnen, be dem skicka kopior på tidigare eller de påstådda avtalen då, som bör finnas eftersom de refererar till dem. Hur ser bedrägerierna ut när det gäller domänmarknaden? Vad är den vanligaste typen av bedrägerier där? Den varierar, men vanligtvis så är det samma typ av upplägg som har skett sedan ungefär 10 år tillbaka. Det vill säga de ringer till en befintlig domäninnehavare, kanske en SE-domän. Och så säger de att de har en annan kund i den andra luren som precis ska registrera 3-4 likadana domänen fast under com.net.org i BizInfo. Alltså att de ska sno varumärket så att säga. Ja, precis. Mm. Men den här säljaren då ringer upp bara för att ge förtur. Men, så snällt. Ja, men till ett 10-dubbelt pris mot standardpriset. Är det här ett vanligt typ av bedrägeri? Det kommer och går, ska jag säga. Mm. Vi har varit befriade från det under 3-4 år, men sedan ett år tillbaka så har det börjat komma nu finns det 3-4 företag som pysslar med det här. Mm. Och det här är någonting som också låter läskigt när man blir uppringd eller när man får ett mejl där det står att du håller på att förlora kontrollen över ditt varumärke. Det ofta låter också ganska billigt hoppa på, eller hur? Det kanske handlar om 590 kronor eller sådär. Var blir man lurad någonstans? Ja, ofta så kan det även vara så att det de egentligen säljer in är en 10-årsregistrering eller de påstår att det bara kostar 120 kronor eller 190 kronor. Men i verkliga fall blir det gånger 10 då. Så att det beror på förpackningen eller presentationen av förpackningen som man säljer. Men alltså, inte låta sig stressa som tidigare gäst sa, utan tänka igenom och få ett skriftligt förslag så att du kan kontrollera fakta i det. Det verkar vara den röda tråden här, att man ska inte liksom förhasta sig när det gäller att fatta beslut kring de här sakerna. Om man känner att man håller på att bli lurad eller om man känner att man inte riktigt är säker på vad det är man egentligen går med på. Det är bättre att säga att man vill tänka efter och att man ber att få återkomma helt enkelt. Ja, för den röda tråden i det hela, det är ju att den uppringda blir stressad och inom ett område som man själv är osäker på. Så att man låter sig duperas till att ingå. Mm. Och det är väl egentligen inte särskilt svårt då om man får så att säga tid på sig. Då är det ganska lätt om man börjar googla på de här firmanamnen som hör av sig. De dyker upp på varningslistan och andra ställen, eller hur? Ja, delvis det. Men varför vi är här idag med den här guiden? Alltså har man läst igenom den så har man högre garden för den här typen av angrepp från telefonsäljare. Så att, men precis som du säger, det mesta, alltså googla bara. Mm. Eller sök på företag och tidigare. Ska säga, ifall att det är nybildade företag eller nyregistrerade domännamn, webbadresser som tar kontakt, så bör man dra öronen åt sig också. Ja, just det. Det är en helt nystartad verksamhet. Ja, precis. Den här guiden funkar lite som gröngölingarnas handbok, eller hur? Att man får lite handfasta tips och råd kring vad man kan göra och hur man ska akta sig. Ja, alltså, jag ser ju det där som väldigt viktig information för både privatpersoner men småföretagare och stora, alltså företagsanställda. Du får en större kunskap om vad det är för typ av avarter som finns. Både hur själva bedrägeriförsöken ser ut, så man kanske känner igen dem när man råkar ut för dem. Ja, det finns ju säkert 1000 varianter av de här, men det här är ju de mest vanliga som vi ser idag åtminstone. Mm. Tack Peter för att du kom hit.